Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag i vackra Kosta med Torsten Jansson. Tack för att jag fick komma, Torsten. Välkommen. In i värmen här. Jag sitter här med dina medaljer. Kungens Gustav den 16:e, Karl den 16:e, Sveriges konung. Du har ett helt gäng med medaljer och utmärkelser. Vad är du mest glad över att ha erövrat? Jag tror faktiskt det var den första gången man fick något omnämnande. Det var SAF som hade den unga entreprenörskap eller någonting. Mm. Sen var ju det jätteroligt, sånt, den som du hade fram med Kungliga Patriotiska Sällskapet. Entreprenörer och ger var jättekul också. Det är svårt att värdesätta det, för det kommer vid olika tider i ens liv och sådär. Men det är ju alltid kul med uppmuntran. Positiv feedback. Mm. Och du har alltid varit du började med lotter en gång i tiden i Dingle och sålde för idrottsföreningen. Ja. Du hade 10% och de hade 90%. Mm. Det var inte så bra deal. Du har ökat marginalen. Ja, de fick ju stå för kostnaden. 10% netto, inte så roligt. Nej, i slutändan. Vad lärde du dig där som barn? Som du liksom har burit med dig längs livet? Sälja, tror jag. Mm. Eller man tränar sig socialt, så kan man säga. Mm. Och försäljning är ju en form av att social samvaro. Mm. Så att det tycker jag det var bra. Man lärde sig fråga också. Mm. Det var ju få som köpte lotter, de hade inte frågat dem om de inte skulle göra det när de gick förbi. Och du frågade fler än en genomsnittsdinglebon. Det tror jag definitivt gjorde. Den där energin som du har verkat bry med dig hela vägen. Har det liksom varit en låga inom dig? Eller är det någonting du tror man kan utveckla liksom? Jag tror, i mitt fall, så har det nog varit en låga inom mig väldigt mycket. Mm. Och att man på något sätt också är en tävlingsmänniska, kanske på gott och ont. Så man, gör man någonting så vill man prestera bra oavsett vad det är. Ja. Annars avstår man faktiskt heller. Eller jag gör det. Ja. Och idag har du din bror i Sverige. Han är vd för ett av företagen i Sverige. Thomas Jansson. Mm. Du, 4 syskon från början. Mm. Hur var tävlingssituationen där i familjen? Ja, det var nästan ingen. För att min äldre bror och äldre syster, de... Alltså, några års skillnad gör ju så mycket i den åldern. Ja. Så där upplevde jag ingen tävling alls med dem. Och Thomas och jag var ganska olika på många sätt. Han gillade skolan, vilket jag inte gjorde. Nej. Jag höll på mycket med pingis och andra sporter och sådär. Och det skilde ändå 3 år mellan oss. Och det gör ju att liksom, gick jag över högstadiet, gick han i mellanstadiet och så vidare. Mm. Så jag upplevde ingen tävling mellan oss på det sättet, gjorde han inte. Och vi har ett gemensamt. Mina föräldrar är lärare och dina föräldrar var lärare. Ja, båda två. Vad är det viktigaste lärdomen du har kunnat bära med dig från din mamma och pappa? Ja, framförallt tycker jag från pappa så är det ju ett lugn. Han var alltid glad. En väldigt trygg person. Och sådär, inte så mycket tror jag affärer på det sättet. Men han gjorde han 3 stora affärer i sitt liv, så var det ju 1 hus och 2 bilar då. Mm. Så att han var ju inte alls intresserad av affärer på det sättet. Men ja, det var en trygg uppväxt som var bra. Mm. Har du kunnat ge det vidare själv som pappa? Du är 4 barns pappa plus 2 bonusbarn. Ja, jag hoppas det. Men det vet man ju aldrig. Nej. Sen är det klart att tiden har ändrats mycket också. Så du kan säga att när jag var yngre så var det ju inte... Det var ju liksom inte så att man var... Jag var ju med pappa om vi var ute och fiskade eller någonting. Mm. I övrigt deltog ju aldrig han i någon lekar utan han satt ju och läste eller rättade prov. Så idag ställs ju på något sätt något indirekt krav på att man ska vara mer närvarande än vad det var förr på något vis. Va? Ja. Men jag hoppas att jag har varit en hygglig förälder i alla fall. Din dotter, hon får toppbetyg nu borta på västkusten i USA. Mm. Vad har du för råd till andra pappor? Det är många som jobbar mycket. Hur kan man liksom ge de här viktiga nycklarna och visa dem vidare? Jag tror det viktiga är att man inte tvingar på barnen någonting. Och utan att de får göra lite grann, inom vissa ramar naturligtvis, vad de känner och vill utvecklas. Jag tror, oavsett om du pratar affärer eller näringsliv eller idrott, de här idrottspapperna som piskar på sina ungar, eller det tror inte jag är så lyckat. Mm. Utan däremot tror jag man ska vara ett stöd. Så mycket man kan till deras egna val. Ja. Och sen kommer jag hoppas att det är hyggliga val. Genom rötter och genom vingar. Ja. Det är en klassiker. Och du körde bordtennis. Mm. Man får inte säga pingis om man är professionell. Ja,
Det får man. Och du mötte Gio Wallner i dubbel. Ja, en gång i dubbel. Annars var jag några år yngre. Han var ju ingen legend på den tiden. Han var ju jätteduktig, men det var ju inte legend på det sättet. Så jag tror inte man... Jag kan inte komma ihåg att jag liksom reagerade mer på det än på någon annan. Det fanns ju många duktiga Kommer du ihåg några poäng du fick? Nej, jag minns inte det. Några stycken var det i alla fall. Ja, men det var det absolut. Det var inte... det var jag och en klubbkompis och han spelade med sin bror, Kjell Åke. Så att, absolut. Vi förlorade, det gjorde vi, men jag tror inte det var så jättemycket. Vad var det som gjorde dig till en duktig bordtennisspelare? Ja, det är väl en enda orsak, det var att jag tränade mer än alla andra. För talangen, den mådde sparsam. Det kan du säga att det är... Jag tyckte det var väldigt rolig sport, jag tränade väldigt mycket. Förr var jag återigen, för jag tyckte det var roligt. Men du har inget pingisbord här? Nej, det har jag inte. Jag började faktiskt 5-6 år sedan så tränade jag hårt en vinter. Ja. Och det var ganska kul att se hur snabbt det kom tillbaka faktiskt, för jag gjorde det. Ja. Och så kör du styrkelyftning. Det här är 300 i marklyft. Nej, i knäböj. Knäböj. Ja. Du blev stark. Ja. Björn. Ja. Var det också en träningsprodukt? Eller vad fick du med dig därifrån? Benen var nog naturligt starka, för jag blev aldrig lika stark i överkroppen. Nej, det var ju så att i Dingle då, där jag växte upp, det fanns ju inget gym. Mm. Och det är väl också lite grann kanske typiskt mig då. Så då var det jag och en kompis, vi startade ett gym då. Och då blev det ju att man tränade på det. Det finns faktiskt kvar än idag. Svartebos gym heter det. Svartebos gym? Jaha. Men du har ingen royaltyintäkter från det? Nej, inte det. Jag har inte varit där och tränat för 25 år eller så. Och din dröm, det var att bli polis? Ja, det var tidigt. Det var... Först var det ju pingisproffs och sen var det polis. Och sen var jag inne på kort tid att jag skulle bli FN-soldat. Ja. Efter militären. Men sen blev det inte... Ja, det där med pingisproffs, det insåg jag att det kommer ju aldrig ut att gå. Nej. Och då, sen polis var väl för att med storbror gjorde det. Så det var väl det antagligen som han fastnade för. Och det gick 2 år i social linje? Ja. På gymnasiet? Kompromiss. Ja. Mellan mamma och pappa. Du ville hoppa av från 9 och bli pingisproffs på fullt ut liksom? Ja, eller träna för att försöka bli det, ska man ju säga. Men det var ju bra att det inte blev så. Ja. Nej, men du kan säga att... Man kan ju träna sig upp till en viss nivå. Och sen efter den nivån så krävs det ju att man har en ordentlig talang också. Ja. Och det hade ju inte jag. Så att, när ska man veta det? När man ska dra i handbromsen då liksom. Många ungdomar idag satsar fullt ut på en idrott. Och så har man ingen utbildning. Ja, det är svårt. Jag tror det kan vara jättesvårt att veta. Men jag menar under de sista åren då insåg man ju det. Att det kom fler och fler yngre. Mm. Som slog igen och man nådde aldrig ända upp på de andra. Det är väl det värsta när de här underifrån, det, ja. Yngre generationer börjar slå en. Ja, det är hemskt, det är pinsamt. Och sen kämpar du på mejeriet i Dingle. Ja, en kort period. Ett riktigt jobb. Ja. Det är att lyfta. Det gillar jag inte. Nej. Jag delade de 2 första månadslönerna. Ja. Men sen var det ju extremt informellt då. Ja. Men man får lite stamina, man får lite styrka av det liksom. Ja. Att jobba på med kroppen. Och även efter gymnasiet, eller efter lumpen, så jobbar du vidare där. Under lumpen, vad tog du med dig från den tiden? Jag trivdes ju den. Eller också så är det så att man har glömt det. Så att, det är väl en av de få, när du har haft en chef. Men, ja. Du har varit din egen så många år, men du kunde inordna dig ändå i strukturerna. Ja. Nej, och jag trivdes faktiskt, som jag kommer ihåg, jättebra. Mm. Och det är väl egentligen, var väl ett ganska på ett sätt bekymmerslöst liv på det viset. Mm. Så jag gillar det. Det var enklare då än nu? Ja, nej, men då hade man ju mycket tid att träna och låg ju 6 månader av 12 och uppe i norra Dalarna. Mm. Vad hade du för position? Och vi fiskade och lite grann gruppbefäl. Mm. Skytte? Nej, för en... Åh, nu har jag glömt vad de heter. Stor kanon. Haubits, ja. Haubits 77. Haubits 77 på Fors, ja. Exportsuccé. Ja, precis. Det. Och vad tror du liksom, de här sakerna som sommarjobb, på ett riktigt jobb, lumpen. Många av de där grejerna idag, ungdomar får inte med sig det från scratch liksom. Ja, och det tror jag är synd. Ja. Det tror jag är jättesynd. Och det är... På något sätt så skadar det ju inte... Mig skadar det i alla fall att leva ett år under regler.
i lumpen, och sommarjobbet tror jag var jätteviktigt. Mm. Faktiskt. Och även att man får den här känslan att man faktiskt får något för det sommarjobbet. Det är ju fantastiskt kul om man får sin första lön eller sin första grej och kan köpa något man verkligen har drömt om. Eller så. Ah. Så det är lite synd. Och sen kickar du igång ditt första företag. Säkerhetsutrustning. Det är en bra bransch. Mm. Vi har Securitas och många Douglas och blivit, många miljardärer har kommit ur den branschen. Du sålde Titthål som du borrar själv i hyreshus. Ja, Titthål, lite brandsläckare, brandvarnare, sådana skydd som man inte kunde öppna dörren med en ståltråd under. Ja. Ja, men du borrar fel ibland. Ja, jag är väldigt opraktisk. Ja. Så att jag hade ju inte så svårt för att sälja dem, men det var mycket värre att montera dem. Ja. Så det var ingen bra för mig. Nej. Vad fick du liksom som, fick du mer smak? Minns du din första tid som företagare? Du startade ett, var det kommanditbolag? Ja, jag minns ju att det var ju tufft om man tjänade inga pengar. Jag jobbade ju extra flera år som ordningsvakt på somrar och en del helger. Och jag var ju borgarbrandman ett antal år också. Mm. Så det var egentligen det som försörjde medan man började bygga bolag då. Vad gjorde du som borgarbrandman då? Ja, vanlig borgarbrandman, man på sig. Det var trafikolyckor och bränder. Och... Mm. Det är bland, jag praktiserar på över 100 yrken. Ja. Och det är nästan det mest actionfyllda. Mm. Man inte vet vad som ska hända. Nej, och jag var nog inte bra där heller. Jag berättade förut att jag var höjdrädd brandman. Men vi hade inga höghus och dingre, så det gick okej. Du har inte vattenskrek i alla fall. Nej, inte då. Jag hade inte på det sättet. Och screentryck, det blev liksom... Du köpte en screentryckmaskin. Ja. Det blev på t-shirts, det blev din resan in på en fantastisk färg. Ja. Du började ner i källaren och trycka. Ja, stämmer. Men det tog längre tid än du trodde. Det var en optimistisk tidsuppfattning där. Nej, men det tar ju många, många år innan det liksom börjar gå bra och börjar växa. Ja. Så att, men det var skojigt också, det var lärorikt. Och jag känner ju fortfarande att mycket av det har jag nytta av idag också. Ja. Från de här första åren som företagare där. Du egentligen fick lära dig allting då. Från scratch med redovisning och med... själva tryckandet har jag inte så stor nytta av idag. Men du lärde dig sälja, du lärde dig redovisning. Bokföringen. Mm. Du fick praktiskt själv gå till banken och så vidare och så vidare. Då. Och de här dotterbolagen inom Costa-koncernen där vi varit runt idag. Tittat, det är lite som småföretag. Ja. Det är 14 enskilda liksom enheter som tillsammans blir något stort. Mm. Men det är samma entreprenörsanda lite i dem. Mm. Ja, det tror och hoppas jag att det är. Ja. Så. Och sen köper du en fastighet. Japp. Butik. Och trycker i källaren. Jag brukar fråga mig vad jag trycker mina böcker. Jag brukar säga källaren. Det finns ingen källare. Men aldrig någon som kollar. Nej, det stämmer. Det är klädbutik och tryckte i källaren under en period. Och var ombud för Systembolaget faktiskt. För att få öka trafiken in till klädbutiken. Wow. Ja. Det var en dragplåster som få. Ja, det var ju jättebra. Vet du, som utlämningsställe då. Och 1982, då formas New Wave. Då bildar du bolaget. Mm. Och det är tack vare en tant som inte tyckte om ditt första namn. Hon hade trademarkat det. Ja, precis. Yes. Nej, 86 var det va? Tror jag, det var 86 var det ja. Men företaget kanske 82? Ja, företaget 82. Men sen namnbytet där kom 86. Då hette det faktiskt Letox från början. Mm. Och sen döpte vi då en butik till Chess. Där vi snabbt bestämde. Och då skulle vi skaka fram ett nytt namn fort. Ja. Och Letox på en modebutik lät inget bra. Nej. Så då fick alltid upp hitta New Wave. Därifrån och framåt. Jag läste Nike-grundarens biografi precis. Och det var också det var under hård press som namnet Nike kom fram. Men det höll i sig. Och det är ert har hållit... Det, liksom, det funkar alla den nya vågen. Ja. Nej, det funkar i alla länder och det är lätt att uttrycka och lätt att säga. Och sådär, den gången det blev det så var det väl för att man var 26. Då lät ju allt på engelska lite fräckt sådär. Ja. Så att... Och där 80-talet, det var en speciell tid. Det var glada yuppie-talet. 86 så säljer du halva bolaget för att driva på omsättningshastigheten. Mm. Hans-Gunnar Åsenfors kliver in som hälftenägare. Mm. Och sen tar det vid. Sen tar tillväxten vid. Mm. Det går fort. Ja. Vad minns du av den här tiden? Det var ju... Alltså det var ju Hans-Gunnars bolag egentligen. Resultatgruppen heter det som kom in och
jag sålde ju egentligen inte, utan det var ju en nyemission. Alltså pengar gick in i bolaget. Och det var ju på grund av det att det kapitalet jag hade att kunna satsa, det räckte ju inte för att expandera vidare då. Och pappa hade redan skrivit på Danborgen och så vidare. Så då kom ju de in och då fick vi en fantastisk tillväxt. Ja. Och vi fick ju också möjlighet att börja, det var ju den vevan vi började importera själva då. Ja. Och då var det från starten på Italien vi började importera från. Så att där, ja, vi gick, jag tror 86, 8 miljoner, 89, 70 miljoner. Ja, någonting sånt då. Boom! Precis. Det är, så, alla kan vara avundsjuka på den tillväxten. Ja, det, nej, det var fantastiskt. Och där är ofta, det är ofta kassaflöde som blir lidande i små företag med hög tillväxt. Mm. Så är det en utmaning. Hur har du hanterat det längs Sverige? Nej, men det har ju varit en utmaning alltid egentligen. Och det kan du säga att det är det ju fortfarande om vi får, när vi får upp en hög tillväxt. Så visst är det så. Och många stora personer, de har liksom varit med om att falla och kanske brutit benet, men sen så, när det växer ihop så blir det ju starkare än någonsin. För resultatgruppen, du kliver av som vd, du inser att det är ett skakigt bygge. Ja, då hade jag ju däremot sålt resten av New Wave först då. Så jag sålde ju den andra halvan som jag fortfarande ägde i New Wave och fick betalt i aktier i resultatgruppen. 5% i resultatgruppen. Och sen, precis. Och sen gick det ju inte lång tid innan, det var först ut var väl lokalradion, Radio 3 tror jag det heter. Om att rapportera om att det var ett skakigt bolag och de var stora i skolbolagsaffärer och så vidare. Och sen gick det ju snabbt ut för det. 91 så gör du konkurs. Ja, inte jag. Nej, utan, men ja, precis. Och då hade ju jag faktiskt tillsammans med Oskar när det första skedet köpt ut det från resultatet. Eller köpt ut det sen och så tagit över det med hjälp på banken egentligen. Men det där får betalt i aktier. Det hände ju sen under millennietalet. Väldigt många glada IT-miljonärer sålde sina, fick de betalt i aktier som sen gick i konkurs. Och man blir sittande med en skatteskuld. Exakt det hände. Ja. En del människor blir då bittra liksom och går och berättar om det där i 30 minuter. Sitter vi här och pratar om det. Men som en sedelärande historia. Hur kan man omvandla den där mörka materien till positiv energi? Jag vet inte, först om man ska vara ärlig och så här att om det inte har gått bra senare så är det ju möjligt att jag hade suttit och varit inne i den bittra skåran. Det, det vet man ju faktiskt inte. Men du kan säga att nej, men det har väl varit så i alla tuffare situationer jag har varit i, att ju, på något sätt ju tuffare du blir, ju mer energi får man på något sätt. Och då fick man ändå chansen att köpa tillbaka bolaget. Då var det ju väldigt, väldigt sargat. Ja. Men den möjligheten kom ju och då kunde man ju på sikt jobba sig ur det igen då. Ja. Men det är klart att det är inte så roligt att man startar kanske 9-10 år före och har inte tagit ut några höga löner och ser plötsligt har de en skuld istället för en tillgång. Ja. Det är en tuff känsla. Fanns det här i slutet av 70-talet, början av 80-talet, den här sektorn, var den befintlig liksom, eller var det någonting som du har utvecklat i Sverige? Profilkrävarna, det fanns ju, men det var ju en väldigt, väldigt liten marknad som var en blandning på klubbföretag. Det fanns två företag, eller tre företag egentligen, som dominerade den. Och det ena heter Sportjohan och var mest inriktad på föreningar. Det andra heter Sportmaster och var en blandning mellan föreningar och företag. Det tredje toppen då. Så det var ju ingen marknad på det sättet. Utan på det sättet kan du ju nästan säga att vi har varit med och skapat den marknaden. Mm. Sen fanns det ju föregångsland i USA i det då. Mm. Så. Kommer det kunna finnas nya sådana sektorer som du kan vara med och skapa framgent, tror du? Ja, det är ju jättesvårt att säga, men jag menar, allting utvecklas ju alltid. Mm. Och det kan det väl absolut finnas. Mm. Det tror jag. För kläder är någonting som vi måste liksom, hur digitala vi än blir så kan vi inte gå ut i tjejsens. Nej, vi lär inte göra det. Så det, att, nej, men just nu är det kläderna som vi pratar om förut, det är ju distributionsformerna. Mm. Framförallt på konsumentsidan då, som förändras med e-handel och hela de delarna. Och Att börja bygga upp allting en gång till. Vad gjorde du? Var du ute och sålde mycket själv och så här? Och var... Det var egentligen det jag gjorde. Jag reste ju landet runt där under flera år. Och sålde. Och du kan säga att i början, när man var mer eller mindre själv, så sålde man i närområdena på dagarna och tryckte på nätterna. Ja. Och sen efter, i takt med att man kunde börja anställa en och två och tre år,
sökare. Sen var det ju ett stort steg när vi gick över och blev grossist och egentligen började leverera till andra skintryckerier. Mm. Och det var ju någon gång 94. Mm. Då kan du säga att då sjönk ju betydelsen av att vi tryckte. Mm. Och sen blev vi ju en grossist som täckte, i alla fall försökte täcka i första hand Sverige då. Och det blev en boom-effekt av det. Ja, det blev det. Det blev det. Men då kan du säga att då var lagerförande grossister på profilkläder. Mm. Det var en brist i Sverige. Det fanns nästan inga som ägnade sig åt det. Och det var egentligen så som jag... Orsaken att jag började importera från början var ju att vi köpte en grossist som ofta hade slut på varorna. Mm. Så jag var ute och sålde, jag fick en order. Jag kunde inte leverera ordern. Då gjorde du något nytt. Och 1997, då börsintroducerades det här öppet. Ja. Det är ju... Många har efterhand ångrat att man gör det, till exempel H&M. De har aldrig behövt något nytt kapital på börsen. Sådär. De var gladare kanske utan alla kvartalsrapporter. Hur har din erfarenhet att ha varit med så otroligt många år? Det är liksom 20 års jubileum drygt på börsresan. Du kan säga så här, jag har ju aldrig rent ångrat mig, det kan jag inte påstå. För vi har ju ändå använt vid något tillfälle, eller vid några tillfällen, och betalt delar av aktier vid förvärv och så här. Så jag kan inte säga att jag ångrar det. Däremot så tycker jag att utvecklingen under de här 21 åren, de har gjort det krångligare och krångligare hela tiden. Mm. Och alltså om man är entreprenör eller bygger bolag, så startar man ju inte de bolagen för att sitta med administra saker dag ut och dag in. Och jag tycker att det börjar ju bli på gränsen till att en del regler och en del övervakser, att det är liksom nästan skadligt. Jag tror... Visst, det behövs en jättebra kontroll för man förväntar andras pengar och offentliga pengar. Mm. Men någonstans går gränsen efter, tror jag, att avkastningen för pensionsfonder och annat kommer till att minska istället, för företagsledningar har så mycket annat att sätta fokus på som hinner att göra affärer. Ja. Så att på det viset tycker jag det har varit en negativ utveckling genom åren. Samtidigt tycker jag det är roligt också. Och så här, så att... Och då har jag varit i strålkastarljuset under väldigt lång tid. Mm. Hur hanterar man? Det är ett ljus som man inte själv riktigt kan styra över. Mm. Om det är positiv dagar eller negativ dagar. Hur hanterar du det? Ja, du kan säga att om du går från 97, eller egentligen från ännu tidigare, men då har vi inte noterat. Om du går från det fram till 2007. Mm. Eller till och med fram till, jag tror, maj 2008. Det har jag kollat efteråt för det var lite kul. Så sa jag dit fram så här att för många av dem man kände då tyckte att branschen och journalister var för jävliga och så här. Ja. Och jag sa, förstår inte vad ni menar, vi har aldrig haft något problem. Då var man ju i den perioden som man vann priser och allt gick spikrakt uppåt och det var hög avkastning alltid och allt var frid och fröjd. Så att jag märkte ju inte den här andra sidan. Och det var ju ett minst sagt bryskt uppvaknande. För att om du kan säga från juni 2008 ungefär fram till, jag tror du får gå fram till 2012 innan du hittar en enda positivt omdöme. Mm. Och det är klart att det var ju jobbigt. Och framförallt var det jobbigt för att det uppstod ju också så mycket olika typer av rykten hela tiden. Ah. Som, och då är problemet att skriver en tidning något. Mm. Så är det ju idag, och det är väl också för att det är så mycket mindre journalister kanske än för 15-20 år sedan. För är det någon som skriver något så hittar man ju ungefär samma i flera andra tidningar som man inte har pratat med. Ja. Så det var jobbigt, det var det. Och hur liksom sover man dåligt av sådana saker? Har du haft problem med sömnen? Och... Inte på det sättet, men man... Ja, något sämre kanske, men där jag är nog ganska hårdhudad så det har inte varit så att jag ligger att... sömlös under veckor eller så här. Det har inte varit. Och sen börjar ni då kliva in runt om internationellt. Ni går in i Spanien, Tyskland, Danmark 97, Holland, England 99, Frankrike 2000, Kina, Schweiz 2003, Irland, Ryssland 2005. Det är liksom land efter land efter land. Den här svungen av utlandsetableringar i rask takt. Mm. Väldigt många företag idag, liksom svenska textilföretag, så här, de får dra tillbaka sig, för det är banker som får stänga ner utlandssatsningar. Mm. Men ni har ryckt framåt hela tiden. Mm. Vad är det som har gjort det så lyckat och lönsamt? Ja, dels tror jag det beror på att vi blev tidigt ett internationellt företag. Mm. Jag menar, tittar du idag så är ju 75% av försäljningen och 95% av produktionen utanför Sverige. Så jag tror jag är lättare än många andra
och liksom anpassa oss till den nya marknaden, nya kulturer och så vidare. Sen har vi ju varit och är som företag extremt duktiga på profil. Alltså, där kan vi se vem som helst ögon och säga att vi är en av världens bästa leverantörer. Så jag har ju aldrig gått in i ett land och känt att här kan vi inte bli nummer ett. Vi har inte blivit nummer ett, vi har inte blivit nummer ett överallt, en helt annan sak. Men jag har alltid känt att vi kan bli tillräckligt bra för det. Ja. Och det tror jag också är en viktig bit. Och sen förvärvade ni varumärken Craft, som är ett konkursbolag som har vurpat ett par gånger, förvärvas 96. 96, ja. Hur gör man för att liksom implementera det här överallt? Och... Ja, det var ju tufft i början. Ja. Vi köpte ju 96 och vi började göra vinster som var okej först 2000 egentligen. Ja. Men sen har vi även gått ut där land efter land och marknad efter marknad. Och det vi gjorde där först, det var att göra Krav starkt inom vissa nischidrotter. Så du kan säga under lång tid var det ju längdåkning i stort sett bara plus underkläder. Ja. Och sen la vi på cykel, sen la vi på längd. Och sen löpning på klädsidan. Och nu är vi framme då vid löpning på skor och lagsporterna. Men det har vi byggt grej för grej. Och där, vi valde ju att gå in i de här små nischsporterna först. För skulle vi gå på fotboll till exempel på den tiden, vi hade inte haft råd och köpt ett allsvenskt lag eller ett topplag i något land. Utan vi behöver ju resurserna först, och det har vi fått där. Och så förvärvar ni Sagaform, lite keramik, Seger, strumpor. Hur är det här att själv etablera varumärken och bygga, eller att liksom förvärva in det? Ja, du kan säga det beror på. Vissa förvärv är ju jättebra. Om du har ett varumärke som är starkt på en marknad. Och så kan vi genom våra kanaler ta ut det på fler marknader och länder. Då kan ju vi skapa tillväxt där det förvärvar det. Ja. Och det är ju det som har syftet på våra förvärv då. Men det finns ju mycket som är enklare att etablera. Men det tar ju längre tid då naturligtvis. Men ni har inte haft den här multipel expansionen som en del får gratis. Liksom att köpa billigt och så uppvärderas det på börsen. Nej, det har vi inte haft. Ni köpte Cutter & Buck 2007. Golfmärke i USA. Ja. Och där är nu Annika Sörenstam på väg och liksom ge lite extra stjärnglans över märket. Ja. Hur har det varit? Den amerikanska, det har varit ett drygt decennium när de har varit verksam där nu. Jag kan säga att det var ju ett fantastiskt förvärv. Och som faktiskt ska jag slå ranka det som vårt bästa. Men det var ju fruktansvärt dålig timing. Vi tog över det i juni 2007. Lågkonjunkturen i USA som sämre finanskris kan du säga börja hösten 2007. Ja. Så vi köpte ju absolut sämsta tänkbara tajming. Så det blev ju att det var ju med och bidrog egentligen, så att vi fick så jobbigt under finanskrisen. Men sen med facit i hand nu efteråt, så är vi fantastiskt glad att vi gjorde det förvärvet. Och det växer ju snabbt i Europa också nu med Cutter & Buck. Och du har fått en del kritik till dig för att liksom inte vårda varumärken. Det är väl det här att om man är marknadsförare så är det en grej. Om man är säljare som du är, så är det en annan grej. Att man är osentimental kanske. Hur ser du där? Ja, jag äger ju hellre ett varumärke som omsätter 2 miljarder och tjänar 100 miljoner. Och folk säger att man hanterar det rätt om jag äger ett som omsätter 1 miljard och tjänar 10 miljoner. Alltså varumärken... Jag upplever att vi är väldigt, väldigt rädda om våra varumärken och investerar mycket i dem. Både i sponsring och i annonsering och i marknadsföring. Men det är klart, någonstans måste du också sälja produkten om du ska ha betalt för den investeringen. Och när du köpte Coop och Boda här, det är flera hundra år. Royal Copenhagen, som är ett globalt företag, hade inte lyckats när det var en förlustaffär. Men du... gav dig på det. Det krävs lite mod för att kliva in i en helt ny arena. Ja, det kanske var dumdrest detta gång. Vi fick ju några tuffa år också. Nej, vi lyckades ju vända det snabbt. Ja. Men sen hamnade vi ju riktigt illa igen då i också 2008-2009 med allting rasa. Och sen är det ju egentligen först från 2013 och framåt vi har fått lönsamhet i det igen. Och den här finanskrisen som svepte in liksom värsta sedan 30-talet. Vad tror du att, nu retrospektivt, vad kan andra företagare lära sig av den här krisen? Vad kan de lära sig av det du gick igenom? Ja, hade jag vetat vad som skulle vänta så hade jag ju hållit ett högre e-kapital. Jag hade haft fler banker. Jag hade haft lån på olika löptider. Det är nog det. Och det är ju egentligen något som vi har sett till att få efteråt nu. Att vi har olika löptider på olika lån och så vidare. Så att jag simulerar ju ganska ofta att händer det som hände 2009
igen nästa år. Mm. Så klarar vi våra åtaganden ändå. Mm. Det är lite brandövningar du håller på med då? Ja, men att jag vill ju aldrig mer att New Wave hamnar i andra center. Nej. Det kan jag säga. Utan, för vi tappar ju flera år i utveckling. Mm. Under den tiden. Allt stod ju still och det enda man jobbade efter var att amortera lån egentligen. Men ni gjorde det med lönsamheten då? Ja, det gick inte minus, man tänker... Nej, vi har aldrig gått minus. Nej, men det kan man ju också titta med alltså 2000... Sämsta året tror jag vi tjänade 121 miljoner innan skatten kommer ihåg rätt. Ja. Och då hade vi väldigt... Det var väl 2009. Och då hade vi ett eget kapital på, tror jag, kring 2 miljarder vid den tidpunkten. Mm. Så den här frågan är hur mycket kris är det ett företag som sämsta året tjänar 121 miljoner? Nej. Utan det var ju mer att andra målade upp att det var en kris. Och det kanske är lite av en mental kris. Hela samhället blir liksom färgat av krigsrubriker. Ja, så kan det vara. Och sen bygger du ett hotell också som står färdigt mitt under brinnande finanskris. Ja. Kosta Boda som har en av Sveriges högsta beläggningar. Mm. Ja, nej, det är fantastiskt och det är jättekul. Vad har du lärt dig som hotelljär då? Det är jämna kadjär. Jag driver ju inte hotellet själv på det sättet. Nej, men det var egentligen inte vår idé från början heller. Utan när vi köpte Orrefors Kosta Boda så läste vi i allting från turistråd och allting att det är ett problem med glasriket. Mm. Bara att det inte fanns någon bra boende. Nej. Och då byggde vi det här för att också exponera glaset. Ja. Och det har ju gått bra i sig. Så. Att vara verksam på så här, man brukar ju säga det här med core business, fokus, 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 ett och två liksom per marknad. Du är verksam på så många olika fält. Hade det varit bättre att bara renodla ner sig till att profilkläder i hela världen, fokus, fokus, fokus? Eller ger det dig insikter och styrkor när du är verksam? Du har till exempel klädbutiker här och möter konsumenterna liksom i butiken. Och... Båda sakerna har säkert sina fördelar. Sen ska man komma ihåg att på varje varumärke eller verksamhet vi har, så om det inte är jag så måste vi ha en annan person i organisationen som verkligen har 100% fokus på det. Mm. Och det har vi. Mm. För det är klart, jag kan inte vara expert. Mm. Eller ingen person tror jag kan vara expert på allting i de här olika verksamheterna. Men jag tror att både för och nackdelar av det. Mm. Och du som person, är företaget, för det är som en stark person som kämpar på IKEA. Så här. Är företaget för beroende av dig? Eller tror du en så pass livskraftig organism så att den skulle fortsätta att utvecklas? Även om du liksom gick i pension? Jag är helt övertygad om att det skulle fortsätta utvecklas. Sen kanske lite långsammare takt. För det är ändå en styrka att ha en person som är vd och huvudägare samtidigt så att säga. Mm. Och man kan ta relativt snabba beslut och så. Men man ska ju komma ihåg att om du tittar på 95% av vår försäljning idag till exempel. Mm. Känner ju inte jag kunden som köper. Nej. Så att det är ju i Sverige då eftersom vi... är svenska från början. Om du går ut och frågar 100 000 människor i USA vem Torsten Hansson är, så är det två som vet det, så är det väl bra. Mm. Så det är ju Sverige man har det här fokus och den här bilden att det är menar, vi är 2600 anställda i tre världsdelar och 45 länder, så det kan ju inte jag hålla koll på. 6 miljarder omsättning ungefär. Så jag är helt övertygad om att det är, vi har byggt ett starkt företagsbygge. Ja, och du har byggt det med olika komponenter. Vi har yrkeskläder, jobbman och projobb. Vi har klickprofilkläder. De där olika positionerna, liksom, var är de största segmenten? Finns det en sån här mångmiljardmarknad ute i USA till exempel? Yrkeskläder? Det gör det absolut. Ja. Det gör det absolut. Man kan säga att yrkeskläder och profilkläder tangerar ju varandra egentligen. Mm. Du kan säga att yrkeskläder, säger vi ju traditionellt, är ju kläder för... Och som är grovarbetande yrken. Mm. Profilkläderna används ju väldigt mycket. Man jobbar på mejeriet. Ja, då kan jag säga att det var ju en blandning faktiskt. För där jobbar man ju i kylrummet, så var det en värmefoder overall. Mm. Stod och la på mjölkbackar, så var det en t-shirt som egentligen kallar profilkläder och yrkeskläder. Mm. Så de går ju tillsammans, det är ju mer produktindelning egentligen. Mm. Hur stor del av marknaden har ni där globalt? Vad finns kvar att växa i? Ja, globalt har vi ingenting. Ja. I USA till exempel? Ja, under 1%. Mm. Så det finns hur mycket tillväxt som helst går att köpa. Vad är flaskhalsen? Vad är det som hindrar er? Liksom? Är det de här tidiga förvärmen som har balans? Nej, men det är ju mer att hinna med och bygga organisation. Och sen är det ju att du får vara lönsam under tiden. Det är en ganska stor tröskel att gå in på nya marknader med profil. För du måste lagerlägga först. Mm. Och så får du försäljningen sen. Så kassaflödesmässigt. Ja. Så klarar du inte mer än ett par etableringar om lager
per år eller så här. Så det är ju mer det som begränsar. Och i USA, där blir ni nu tvungna att bygga multipla liksom, distributionscentraler. Ja. Det är så stort land. Ja, absolut. Så är det. Det är som ett slags Europa. Ja, det är ju ett Europa. Ja. Så, 54 delstater. Men ett homogent Europa, ska man säga. Är kulturen också olika? Får anpassa sig till det? Eller bara liksom de avstånden i mil? Det är klart kulturen är olika, men det utgör inget stort problem. Mm. Utan det är ju... Men däremot för vår del så är det ju klimatskillnader. Om du säger att en del av plaggarna till exempel, som är vinteranpassade, som kan sälja jättebra i norra USA och Kanada, de säljer du inte bra i södra USA. så att du har en klimatfråga i det. Ja. Du, men inte så mycket kulturfråga. Det är lite som på mejeriet. Ja, precis. Varma eller kalla delen. Ja, precis. Ja, men så är det ju. Och du har skrivit en hel böcker. Kokböcker. Ja. Du blev för fan, du, och fota den mat som du själv har lagat. Ja, men fru fota. Ja. Jag skrev. Ja. Vad var de här böckerna? Det börjar egentligen med att vi har ett litet förlag som egentligen bara jobbar med att göra böcker Kosta som stödjer förlag. Varumärkena. Så de kan göra böcker om formgivarna eller göra träningsbok med Kraft eller så här då. Och det är hela biten, så du kan säga att det är ju egentligen en del av vår marknadsföringsverksamhet. Men det gick ju aldrig att få runt det där. Nej. Och det är klart att få runt ett förlag när ingen producerar själv någonting utan köpa en konsult och till allting, det går ju inte. Och då sa jag en gång så här, att vi måste ju kunna göra en bok själva. Och det var ingen som trodde på. Alltså, det måste gå, va? Ja. Då tänkte vi, fan, vi prövar. Och sen har ju alltid mat och matlagning och fiske då framförallt varit ett väldigt stort intresse hos mig. Ja. Så då började vi med att göra en skuffisk- och skaldjursbok då. Ja. Som faktiskt, jag tror jag sålde 15 000 ex eller någonting. Det är inte så dåligt som en kokbok. Ja. Det är inte som Per Moberg, men det är inte så dåligt. Nej, det är förrätten. Och sen blev det några till och det var ju nästan så terapi. Man kan säga att vi gjorde det för skagisk skull, men det var en hygglig affär ändå. Ja. Och det här jobb, Ulrika Messing då, din nya fru. Du har jobbat en hel del ihop med henne. Mm. Hur har det varit att arbeta och leva? Nej, jag tycker det är kul för att vi har ju ändå mestadels olika uppdrag. Hon sitter ju i flera olika styrelser och jobbar egentligen sin mesta tid utanför det. Och så den lilla tiden vi egentligen jobbar ihop, den tycker jag, det är kul. Ditt första äktenskap då, att resa så mycket, liksom, sliter det och sliter sönder på sikt? Det där är ju en bra fråga. För det vet man ju inte. Mm. Det kunde ju ha varit lika gärna så att man skildes betydligt tidigare om man varit hemma mycket. Det vet ju inte. Så att jag vill inte lasta det på resandet eller på det sättet, att det tycker jag inte man ska göra. Nej. Jag vet en del hockeyproffs som säger att när sen inte proffslingar kommer hem, då får man för mycket tid ihop. Så kan det mycket väl vara också. Så det kan vara återseendesglädje. Ja, precis. Och hur får man då ett bra förhållande liksom? Kärlek? Ja, det jag kanske ingen är expert på. Nej, men jag tycker man måste ju ha respekt för varandra. Mm. Och båda personerna måste ju ha något att sysselsätta med som de trivs med. Mm. Jag tror det är en fördel om man har en del gemensamma intressen till exempel. Jag har ju, även om jag aldrig, eller knappt aldrig har jobbat med politik, så har jag ju stort intresse för politik och samhälle och sådär. Det tror jag också är bra att man har, som att det är totalt olika. Mm. Sen det är klart, sen är det ju... Det kan vara svårt om man träffas unga och utvecklas åt olika håll och sådär. Mm. Så. Och du har passioner, bilar. Mm. Det är pojkleksaker. Mm. Och det är liksom verkligen handicraft. Mm. Det är vackra pjäser. Mm. Du sa att dina sämsta affärer, det var de Ferraris du sålde. Ja, det stämmer. Annars brukar det vara så att man köper bilar i de sämsta affärerna. Jag skulle aldrig sålt dem på. Nej, det kan bli plusaffär med den typen av absolut. Bil. Det var ju en Ferrari F50 under en period och en Ferrari Enzo. Mm. Och båda har ju, ja, den ena har tredubblats och den andra har dubblats i världen som jag sålde. Ja. Så det var inte så. En Enzo, det var en sån som Tjocksteffe klöv i Kalifornien. Precis, jag tror så det var den blev världsberömd. Som en geting gick nog på mitten. Ja. Vad är den här fascinationen kring bilar? Kraft. Fart. Teknik, körglädje. Mm. Ja, jag gillar det. Har du några liksom drömbilar från historien som du hade velat förvärva? Ja, det kan vi prata om i två dygn, vet du. Ja. Det finns ju hur många som helst. Ja. Nej, men det är också, jag har ju ett intresse av bilar generellt. Många är ju intresserade av
amerikanare eller sportbilar eller lyxbilar eller veteranbilar. Ja. Jag tycker det är jättekul med veteranbilar eller sportbilar. Eller, ja, jag gillar nästan alla bilar kan man säga. Ja. Har du någon råd, liksom, tips? Gemene man, nästan alla gör ju affärer, men det blir ju liksom negativa kassaflödes ekonomiskt för familjer affärer. Ja. Nej, det är ingen bra du som typ, affärsman, så... du har lyckats med bilar också. Ja, det får jag nog säga att jag har gjort. För de flesta av de här sportbilarna har jag ju haft gratis i alla fall. Eller tjänat lite pengar på. Och det är ju billigt jämfört med bruksbilar. Ja. Så, nej, men jag har ingen bra råd så. Och sen har du rest enormt mycket. Finns det några platser på jorden som vi inte får missa att besöka innan vi lämnar in hatten? Jag gillar ju jättemycket hela områdena kring Boston och både söder och norr om Boston. Tycker jag är fantastiskt vackert. Vad är det som är fascinerande där? Nej, kusten och havet och... ja, det är fint. Och lätt att ta sig fram och enkelt med språk. Och. Mm. Men sen tycker jag om jättemycket platser i hela Portugal. Vissa delar av Spanien. Schweiz tycker jag är jättefint på en del ställen. Delar av Tyskland. Mm. Italien om vi tar runt Komosjön och den delen. Och hela. Ja, men jag har lätt för att trivas. Jag brukar trivas. Norge är ju jättefint också. Det pratar jag inte om förut. Ja. Så jag trivs där jag är oftast. Ja. Och den här liksom, den här livsglädjen. Mm. Är det någonting som har funnits med hela tiden? Är det någonting man kan utveckla en positiv syn på livet? Jag har nog haft den, måste jag nog säga, alltid. Mm. Det beskriver mina föräldrar och allting, att jag alltid varit glad. Mm. Sen tror jag också att det, en viss del är det en inställningsfråga också. Och jag tror också att det är en fråga om att förstå att man faktiskt har det väldigt bra. Mm. Du kan säga att jag tror 70% av de svenskarna som klagar, de skulle få ett mycket sämre liv i de allra flesta länder. Mm. Men om man inte förstår det så kanske man inte heller gläds åt det. Ja. Så. Och alla dina recept, liksom, om det är någon rätt som vi skulle laga då, det får vi blir tvungna att göra det varje dag. Vad är det man ska sätta på bordet? Ja, då hade jag nog gjort en fisk- och skaldjurssoppa faktiskt. Ja. Med lite hummer om det är säsong. Räker havskräfter. Lite lax, lite hälleflundra, rotfrukter, tomat, vitt vin. Ja, det är gott. Är det vitlök eller saffran? Just den brukar jag inte ha någon vitlök eller saffran faktiskt. Nej. Det har vi i skaldjurssopporna sen. Ja, det är gott. Och här runt omkring har mycket fiskevatten. Mm. Ja. Du har fiskat en del på västkusten. Ja. Har du något tips där liksom? Du fiskar hummer och havskräftor? Och... Någonting som jag tycker är fantastiskt roligt att fiska, det är ju makrill. Ja. Och det är också en fantastisk god fisk att äta. Ja. Så. Och den kan man röka och... Röka, steka, höstarna när den är lite fetare, koka. Ja. Ja, det är gott. Torsten, din resa, den har varit amazing. Om du börjar om, är det någonting du skulle gjort annorlunda? Liksom? Någonting du skulle justerat? Det är klart att med facit i hand så är det vissa beslut man hade tagit. Och så här, men... Jag får ändå svara nej på den frågan, för det har jag ju vetat först efteråt. Så det, då är det ju lätt att säga att man skulle inte köpt det eller man skulle inte gjort det. Ja. Men det är ju inget som jag går omkring och ångrar eller tänker att det skulle jag aldrig gjort. Och vilket råd, när du är 75, vad skulle du ge dig själv för råd idag om livet? Var lite mer ledig, ja. Skulle jag nog säga. Ja. Ja. Och ledighet, är det liksom... Ledighet är inte för mig. Det är inte att inte tänka jobb och det är inte att inte jobba. Men en friare almanacka. Ja. Det har det varit att man liksom inte... vi har planerat ett år framåt. Ja. Jag vet ju med få undantag var jag kommer att vara närmaste 14 månaderna ner på dagen. Ja. Och det är ju inte alltid så kul. Det finns ju liksom inget utrymme för att vara spontan på något sätt. Nej. Och av det du har åstadkommit, vad är du mest stolt över? Det som kommer bestå efter dig. Det är svårt att dela in. Kraft gör jag jättestolt för. När man ser Kraft i OS och VM. Och vi kom högt. Jag tror vi kom trea i medaljligan i Sochi. Mm. Fast vi är ett litet varumärke och sponsrar få lag jämfört med alla andra. Och så här. Det är kul att sätta på tvn Boston Marathon och så kommer det ett gäng i Kraft. Det fanns inte Kraft i USA för 15 år sedan. Ja. Profilbiten givetvis, där är jag ju stolt över siffror och alltihop. Ja. Sen är det ju
En av de roligaste grejerna är ju att se människor i organisationer växa. Ah. Norge är ju ett av våra största länder idag om du räknar per capita. Och det var ju en kille jag anställde som, han var slaktare och anställde han som säljare. Han blir säljchef och då har han vd för ett bolag som omsatte nästan 400 miljoner. Mm. Det är också väldigt kul att se människor ja, utvecklas. Och hela den här logistikapparaten liksom att skicka då, för det, jag startade själv lite klämmärke för 15 år sedan. Jag la ner det på grund av att jag tyckte det var så himla utrymmeskrävande och svårhanterbart. Det är liksom, det är inte som appar. Nej. Hur lyckas de med den här globala shippingen av sweatshirts och t-shirts runt om jordklotet? Ja, där har vi ju väldigt bra folk att hjälpa. Ja. Nej, men det är Det är heller ingenting man bara kan flytta från ett land till ett annat. Har du skeppat det dit så... Ja, då, ja precis. Så sitter det där. Ja. Liksom. Du kan inte flyga över. Ofta kan du göra det. Nej, det kan du inte göra. Nej. Ja, du behöver lite extra här nu. Nej, men det är en god inköpsplanering eller så god den nu kan vara. Ja. Så. Och under din livstid, vad tror du? Hur stor kommer New Wave att växa sig till? Vi har 6 miljarder nu. År, 10 under livstiden? År. Eftersom jag hoppas att leva länge så gånger 3 kanske. Ja. Det hade varit kul. 18 miljarder. Ja, det hade varit kul. Ja. Vi får se. Ska vi säga 20 jämt då? Ja, det är bra. Torsten, 1000 tack. Tack så mycket. Och all lycka till nu på din resa mot de 20. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack.